Kul att vara här. Mår ni bra ikväll? Ja! Ja, nej, men det är fan skönt att vara igång igen liksom. Det är härligt att allt det här verkar vara över snart nu så att man kan börja bete sig som vanligt igen. Har ju varit en rätt jobbig period här med MeToo. Corona har varit lite jobbigt också. Någon som förlorat jobbet är med corona. Applådera. Några stycken. Du är längst fram. Vad jobbar du med? Kock. Du svarade innan. Ja. Och vad jobbar du med nu? Ingenting. Ingenting? Arbetslös. Corona är över. Du måste vara dålig på ditt jobb. Någon som förlorat jobbet är med MeToo. Applådera. Nej. Ingen, nej, nej. Men ni dricker starköl. Det var, vad är det, lillördag igår, lillsöndag idag. Någon som är bakfull. Applåderar ni som är bakis. Är det bara en? Är det någon i publiken som brukar blanda ihop bakfylla med psykisk ohälsa? Ja, men det är vanligt, det har jag märkt att det är många jag känner som gör. Det är många jag känner som liksom, de vill prata med mig om att de har psykiskt dåligt och så är de bakfulla medan de berättar. Det sänker ju trovärdigheten lite tycker jag. Jag hade velat starta en terapiform som går ut på att man bara behöver svara på några enkla frågor. Och det hade kunnat gå till så här. Så, du mår psykiskt dåligt alltså? Ja. Är du bakfull? Ja. Okej, okay. Testa att inte dricka alkohol på 2 veckor så kommer du tillbaka hit så fortsätter vi terapin då. 2 veckor senare. Är du bakfull? Nej. Mår du fortfarande psykiskt dåligt? Ja. Vet du vad som alltid brukar pigga upp? Någon som tänder av på några illegala preparat här ikväll? Applåd någon där. Vad är det för drog? Benzo. Populärt. Det... Hallucinerar man av det? Nej. Hallucinerar inte. Inte om man inte ens tar för mycket, jag tänker. Nej. Kanske, ja. Tänk på Thomas Quick. Han var inne på benzo. Jag har tagit hallucinerna några gånger bara. Eller det har jag bara testat en gång i livet. Det enda som hände var att jag slutade förstå hur vanliga saker fungerar. Jag tog det tillsammans med en kompis och vi gick till en klubb. Jag gick och ställde mig i baren och ganska snabbt så kom det fram en vakt till mig och sa: bara så du vet så din kompis blev utkastad härifrån nyss. Men jag hade slutat förstå hur vanliga saker fungerar. Så jag sa bara, ja men kasta in honom igen då. Någon som kör nyktert ikväll? Applådera. Ja, men det är okej, okay, tycker jag, att vara nykter. Så länge ni inte kör Sober October, det stör jag mig lite på. Nej, men så här, vill man vara nykter, bara vara det liksom. Blanda inte in månader. Det är som folk som skulle köra mustasch i november och kalla det för Movember liksom. Det blir inte mer okej, okay, bara för att det är en månad inblandad. Det blir inte mer okej okay med sexuella övergrepp bara för att kalla det för rape-rill. Då var vi igång med våldtäktsskämten. Nej, men det är ju det här, den här föreställningen kommer handla lite om humorns gränser. Får man skämta om allt och så vidare? Det är ju... Nej, men jag och Anton Magnusson, vi var ju inblandade i ett drev som vi blev offer för. Vi hade gjort en snuskig låt och så blev vi offer för drev. Det var ju tråkigt. Men det är ändå så här... Det var ändå... ja, men vi fick ändå en föreställning utav det kan man ju säga.
För att vi blev polisanmälda för uppvigling och förledande av ungdom. Och Anton sa så här, ja, jag tänkte döpa min föreställning till förledande av ungdom, för det blev polisanmälda för. Och då sa jag, jättebra idé. Då döper jag min föreställning till uppvigling, för det blev vi också polisanmälda för. Men det var ingen av oss då som nämnde någonting om att vi även hade blivit polisanmälda för grov stämpling till våldtäkt av barn. Hade varit lite hårdare att döpa sin föreställning till det. Här kommer han, Sim Gärdenfors, med grov stämpling till våldtäkt av barn. För det här liksom förledande av ungdom och sånt, det tyckte jag mest var coolt liksom, att bli polisanmäld. Jag sa det till en kompis, förledande av ungdom, det är samma åtalspunkt som Sokrates blev dömd för. Lite finkultur så. Då sa min kompis, ja, men Sokrates var i och för sig också pedofil. Jag sa, vad menar du med också? Men det här grov stämpling till våldtäkt av barn, det jag tänkte på, det var så här, ja, men stämpling, det känner man ju till. Stämpling till mord, man får någon liksom utföra ett mord åt den. Och då, de som tyckte att vi liksom fick då folk att begå sexuella övergrepp genom vår låt. Det var liksom grov stämpling till sexuella övergrepp mot barn. Det kan jag i viss mån förstå. Om de inte förstår skämten så är det ju logiskt. Det är inte det jag vänder mig emot. Det är det här grov. Grov stämpling till våldtäkt av barn. Delar man verkligen in det grov och inte i sådana här sammanhang? Om någon säger så här, ja, jag blev dömd för våldtäkt mot barn. Nu igen. Säger man då, oj, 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 det låter inte bra. Var det grov? Nej. Det var ringa. Man ringa överfallsvåldtäkt helt enkelt. Nej, men vissa säger så här, man ska inte skämta om sexuella övergrepp mot barn, för det finns faktiskt folk som har blivit utsatta på riktigt. Men då brukar jag svara, visa mig fotobevis på det. Då blir de tysta. Nej, men det är förbjudet med barnporr, det känner vi till. Också förbjudet med tecknade bilder av nakna barn fick vi lära oss i det här mangamålet som var för ett gäng år sedan. Ni kommer ihåg, det var en mangasamlare som han hamnade inför rätta för att han hade tecknade bilder av nakna barn i sin samling. Men jag kom på det att en av de mest spridda bilderna i Sverige, det är ju den här solstickan. Alltså tändsticksasken. Det verkar inte vara olagligt. Jag har aldrig hört några klagomål på det. Så jag tänker att reglerna måste vara så här, att man får publicera bilder, tecknade bilder av nakna barn, så länge de inte är sexiga. Men jag funderar lite, vem ska avgöra det liksom? Är det någon myndighet eller är det någon gubbe som heter Bosse som är, han är självutnämnd expert på att avgöra huruvida bilder på nakna barn är sexiga eller inte? Och han säger så här, ja, jag är själv inte pedofil då, va, men jag kan leva mig in i hur de hur de tänker och känner liksom. Så, och den här bilden, jag tycker inte den själv personligen, eftersom jag inte är pedofil, jag tycker inte den är sexy, men jag kan tänka mig att det finns sjuka jävlar som skulle kunna gå igång lite på den. Men Bosse, du har ju stånd. Just det, jag är väldigt bra på att leva mig in. En annan kul grej med pedofili, det är att ordet ped på latin, det verkar betyda både fot och barn. Alltså så här, pedikyr, fotvård, pedofil, barnälskare. Så om jag skulle säga så här, jag är pedifil, så säger någon, ditt äckel. Jag säger, nej, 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 jag är pedifil. Det är fötter jag blir sexuellt upphetsad av. Det är fötterna jag tänder på de barnen jag förgriper mig på. Men det här drevet, det var ju många då som blev arga på oss och många influencers och så här på sociala medier som kom med åsikter och klagomål. Elena Eksvärd, hon var tidig
Elaine, hon gick in på min Instagram och skrev på en post där, kommenterade och skrev så här: förklara för mig exakt vad som är roligt med att uppmana till sexuella övergrepp mot barn. Tänkte jag, det borde hon fatta. Nej, men hon håller själv på med humor. Alltså hon gör sketcher på sin Instagram och sånt. Så hon gjorde en sketch som handlar om så här vanliga fel man kan göra när man håller tal. Och då gick jag in och kommenterade lite på hennes post. Jag skrev: förklara för mig exakt vad i det här skämtet som uppmanar till sexuella övergrepp mot barn. Det kunde inte hon svara på heller. Men det är ju så att humor handlar ju mycket om att bryta tabu, liksom. Om man bryter tabu så i bästa fall så uppstår någon form av humor. Så har det varit i alla tider. Jag kommer ihåg när jag gick i skolan, så här i mellanstadiet. Då var det en rolig historia som folk berättade på skolgården. Som gick så här: jag röker inte, jag dricker inte alkohol och jag svär inte. Fan! Där glömde jag pipan på Systembolaget. Lite fniss, men det är inte jättekul idag. Nej, men för det är så att det är inte lika mycket tabu längre med alkohol, tobak och svordomar, liksom. Det var tabu på den tiden, då var det roligare att bryta det tabut. Idag bryr vi oss om andra saker. Det är andra saker som är viktiga för oss idag. Klimatfrågor är viktigt, feminism och antirasism. Fan, där våldtog jag en negerhora på inrikesflyget. Ändå mer skatt. För att det är mer tabu. Och det är så humor funkar. Men det var många som sa så här när den här låten som jag och Anton hade gjort. Det var många som sa så här: de har gjort en låt om pedofili. Det betyder att de själva är pedofiler. Och det tyckte jag lät lite konstigt, men till slut var det så många som drog den slutsatsen, så jag kände mig tvungen att gå ut i massmedia och säga att jag är emot sexuella övergrepp mot barn. Men jag kom på i efterhand att jag är beredd att sträcka mig längre än så. Att jag tycker inte bara det är fel att ha sex med barn, utan jag tycker även det är fel att bara spana in barn. Jag tycker det är fel att bara liksom se ett barn och bara tänka: oj, oj, oj! Vad har vi här? Så långt är jag beredd att dra det. Men jag kan skämta om sådana saker för jag är trygg i min sexualitet. Nej, men det är inte alla som är trygga i sin sexualitet. Alltså jag har många kompisar, alltså killar som aldrig ser till andra killar att de är snygga. Och jag tror det beror på någon form av osäkerhet eller homofobi eller något sånt där. Men jag är själv heterosexuell, men jag ser ofta att andra killar är snygga. Jag kan se att andra killar är sexiga också, för även om jag är hetero så kan jag ju se att en kille är attraktiv. Jag kan se att en kille är sexig. Då kan jag lika gärna bjuda på en komplimang. Varför inte? Eftersom jag är trygg i min sexualitet. På samma sätt som jag inte är pedofil. Men jag kan ju se. Då kan man ju lika gärna bjuda på en komplimang. Varför inte? Det var en kompis med mig som sa att han var säker på att han inte var bög. Och han var säker på det för att han hade testat sig själv. Han hade gjort ett test. Och testet gick ut på att då han hade runkat och tänkt på killar medan han runkade. Och då hade han slaknat. Så nu visste han att han inte var bög, sa han. Men jag sa, men sådana saker kan ju förändras. Du kanske har blivit homosexuell sen du gjorde det testet. Du kanske är bög nu. Och han sa, nej, nej, alltså jag gör minst en kontroll en gång varje kväll. Och jag slaknar alltid efter jag kommit. Så. Men jag är heterosexuell och jag är inte pedofil. Min flickvän är 31. Det är ju inte pedofili. Det är ju snarare nekrofili. Jag är själv 43, så jag är ju några år äldre, liksom. Men när jag fyllde 43 så sa hon att det var en ganska sexig ålder. Jag vet inte om det stämmer. Men
jag märkte att det finns en gräns när det inte längre är sexigt att vara 43. Och jag märkte att den gränsen gick när jag skulle lyfta upp en tung resväska på sängen. Och jag gjorde det med ett åh, hej! Då var det inte längre sexigt att vara 43. Ja, hon fattade att nästa steg är att börja slå sig för knäna när man reser sig från matbordet med sånt. Japp, det var den middagen det är. Jag tror jag nådde en ny nivå när jag så insåg att Spotify på mobilen var sammankopplat med Spotify på stereon via Bluetooth. För jag märkte att jag kunde så höja och sänka volymen på stereon via min mobiltelefon. Och då sa jag, det är nästan som en liten fjärrkontroll där. Det var inte längre sexigt, det var 43. Men hon har vissa grejer för sig också. Hon brukar dricka kaffe för sent på kvällen. Alltså jag dricker också kaffe, men aldrig efter 18.00. Det är ju allmänt känt att man kan få sömnproblem om man dricker kaffe för sent på kvällen. Men hon liksom dricker kaffe precis innan vi ska gå och lägga oss. Och sen väcker hon mig så här 3-4 på morgonen och säger, jag kan inte sova. Och jag säger, nej, det var för att du drack kaffe innan vi gick och la oss. Och hon säger, nej, det beror inte på det. Jag säger, nej, vad beror det på då? Jag säger, jag vet inte. Och då blev det lite bråk mellan oss. Och jag känner att vi båda två har gjort fel i den här situationen. För att liksom, hon har gjort fel som har druckit kaffe för sent på kvällen. Och jag har gjort fel som har blivit ihop med ett jävla CP. Så vi är lika goda kålsupar där, kan man säga. Hon försöker sluta röka cigaretter också. Och då satte hon upp regler för sig själv. Och en av de reglerna hon satt upp var så här, jag får bara röka cig när jag dricker öl. Så nu är hon inte bara rökare utan även gravt alkoholiserad. Nej, men det blir ju så liksom. För varje gång hon blir sugen på att ta en cig så sveper hon en starköl. Så att hon ska få röka liksom enligt sina egna regler. Och jag sa, det är ingen bra regel det här. Det leder inte till någonting bra bara för att du... Nej, men du kombinerar två laster. Det gör saken värre snarare. Det skulle vara som om jag skulle säga... Jag får bara slå kvinnor när jag sniffar kokain. Hon sa, det är inte samma sak. Jag sa, det är exakt samma sak. Hon sa, du är dum i huvudet. Jag sa, vänta lite här, jag ska bara iväg och dra en lina. Det sa jag, men det var ju ett skämt såklart. Jag har aldrig slagit min flickvän. Och det berättade jag för henne också. Jag sa det, jag har aldrig slagit dig. Hon sa nej. Jag sa, vad säger man? Vi firade jul med hennes släktingar också förra julen. Det var första gången där. Och då varnade hon mig lite innan vi skulle dit. Hon sa så här, bara så du vet, så min farbror, han sitter i rullstol. Bara så du är förberedd på det. Jag sa, okej. Okay. Menar du att jag ska ta det lite lugnt med liksom skämt på hans bekostnad då? Och hon sa, nej, det behöver du inte göra. Alltså, nej, men han gillar när man skämtar om hans handikapp. Han tycker bara det är kul. Ju grövre, desto bättre. Okej. Okay. Så... efter några starkvinsglögg in på julfirandet så gick jag fram till honom och sa, god jul ditt jävla CP. Och så kastade jag skållhet glögg i ansiktet på honom. Men där gick tydligen gränsen vid fysisk misshandel. Det var inte okej. Men det kan ju vara ett känsligt ord också, CP. Jag märkte det. Jag var på väg till Stockholm en gång. Jag skulle uppträda på en klubb här som heter då CB Comedy. Och då satt jag på tåget, förberedde mitt gig, skrev lite på datorn och döpte dokumentet till CP Comedy, skrev jag högst upp. Inte jättekul skämt kanske, men CB blev CP, men jag tänkte det här är bra för mig. Men då satt en kvinna i tågsätet bredvid som läste av axeln och frågade, hon sa vad jag skrev för oss, CP Comedy, vad är det för någonting? Och jag sa, det är bara jag som skojar.
Hon sa, jag tycker inte det var roligt. Jag sa, nej det förstår jag. Det var inte meningen att du skulle se det och du förstår inte sammanhanget. Hon sa, jag tycker inte det är roligt i något sammanhang. Vet du vad CP är för någonting egentligen? Jag sa, är det kanske någon som läser av axeln när de åker tåg? Ja, men det är spännande med handikapp. Jag läste att i Danmark så kan handikappade få bidrag från staten för att köpa sex. Jag tror det kanske blir nästa stora skandal. Paolo Roberto spelar CP i Köpenhamn. Nej, men apropå det så var det... Det var ju det här polismordet i somras. Det var ju väldigt tragiskt, en polis blev mördad. Men jag kände ändå lite så här... Hade det inte varit lite mindre tragiskt om det hade visat sig att förövaren var ett mongo som hämnades för Erik Thorell? Lite mindre tragiskt ändå. Men... Jag hatar inte snuten sådär. Det är ju rätt mycket så här gangsterkultur i media och sånt där. Jag kollade på det här Snabba Cash TV-serien på Netflix. Tyckte den var ganska underhållande. Men jag kan inte riktigt relatera till de här förortskillarna i den här TV-serien. Det känns, alltså jag bor själv i innerstan och jag är uppvuxen i övre medelklass liksom. Jag kan inte relatera till de här förortskillarna. För att de här förortskillarna, de verkar tycka att det är helt okej att dejta en kvinna som har barn sedan ett tidigare förhållande. Jag tycker det verkar skitjobbigt. De verkar inte se några problem med det. När han, huvudrollen där, får reda på att hon Leia har en son som har 5, så säger han, jag svär, så fett. Han tycker det är fett. Vad är det som är fett med det? Det verkar skitjobbigt. Han leker kurra gömma med någon annans barn liksom. Jag tror verkligen inte det är någon peddo-grej heller liksom. För då hade det ändå varit lite mer logiskt, eller? Då hade ju han hade ju fått någonting ut av det då i alla fall. Men om man leker kurra gömma med någon annans barn utan att vara pedofil, då är man ju sjuk i huvudet. Ja, det har ju varit mycket debatt om gangsterrap och sånt också nu, och så har folk sagt, ja men så här, exempelvis Yasin, han var åtalad för en del grova brott och så vann han priser på Peter Guld och Grammy och sådär. Och då var det många som snackade om att man ska skilja på verk och person. Och det kanske man ska göra, men jag funderar på det, var alla som ville skilja på verk och person när Martin Timell stod inför rätta? Ja, han är ju åtalad för våldtäkt här, men jävla vilka bra program om att snickra. Nu blir det Kristallenpris i år igen. Men jag lyssnar en del på gangsterrap, eller mest på old school hiphop som inte är så jävla gangster kanske liksom. Jag lyssnar fortfarande på LL Cool J. Någon som vet vad LL Cool J står för? Ladies Love. Ladies Love, det är rätt. Han heter... LL Cool J står för Ladies Love Cool James. Han heter så för att kvinnor älskar honom. Och jag har också hållit på en del med rapmusik. Och jag har räknat ut det då att enligt den formen så blir mitt rapnamn... Jag har skrivit ner det på en lapp här. EFKTAHOKMDFSSMEMLIH Simon Gärdenfors. Och det står för ett fåtal kvinnor tycker att han är helt okej, men de flesta ställer sig mer eller mindre likgiltiga inför honom. Simon Gärdenfors. Nej, men jag lyssnar mycket på rap. Jag gillar Lil Wayne också. Jag gillar den låten I'm the One som han gjorde med DJ Khaled. Där ska Lil Wayne, han ska säga så här: looking for the one and are you looking at the one? Han försöker vara lite romantisk sådär. Du letar efter den rätte, du tittar på den rätte.
Men han kan inte riktigt hålla sig från att slänga in ett bitch där i mitten. Looking for the one, or bitch, you're looking at the one. Det pajar i romantiken lite, tycker jag. Såna ord kan ju förstöra de mest romantiska repliker som finns, liksom. Om man tänker i filmhistorien, Casablanca, sådär. Vi kommer alltid ha Paris, ditt satans fnask. You had me at hello, ditt luder. Du får mig att vilja bli en bättre man, din jävla hora. Det är bara otrevligt, det pajar romantiken liksom. Lil Wayne, han säger också i någon raptext, så skryter han om att han skryter om att han är baseball rich. Han tjänar lika mycket pengar som framgångsrika amerikanska baseballspelare. Och det är ju rikt sådär, men jag vet inte riktigt vad den svenska motsvarigheten skulle vara till det. Kanske om man är brännbollsrik. Jag tror jag nått den nivån nu. Tjänar nog lika mycket som framgångsrika svenska brännbollsspelare. Löfven ska avgå nu också. Jag vet inte om det är på grund av hans lön, men jag läste en intervju med honom där han fick frågan: är du rik? Och han svarade: jag har så jag klarar mig, men jag är inte miljonär. Och jag kollade upp hur mycket Stefan Löfven tjänar i månaden. Det är 180 000 kronor i månaden. Hur lyckas man inte bli miljonär på den lönen? Hur snabbt bränner han pengar då? Om man liksom inte lyckas skapa ihop 1 miljon efter ett tag på 180 000 i månaden. Alltså han försöker vara ödmjuk med det svaret. Men det han säger mellan raderna är ju: jag är beroende av kokain. Någon i publiken som är beroende av kokain? Applådera. Ingen som festar. Ni dricker... Är det någon som firar ikväll någonting? Nej. Men ni super i alla fall. Nej. Det är ingen som slår klackarna i taket. Flaggan i topp. Hela den. Jag tänkte, det här, när man firar någonting så hissar man ju flaggan i topp. Alltså man hissar ju flaggan hela vägen upp liksom. Och när man inte firar någonting, då hissar man inte flaggan alls. Men sen när någon har dött, då hissar man flaggan på halvstång. Det är lite konstigt. Man går förbi någon, man ser någon håller på att hissa flaggan. Man säger så här: ja, bängan. Jag ser att du håller på att hissa flaggan. Håller du på att fira någonting? Ja, lite halvt om halvt skulle man kunna säga. Anders dog ju, han dog igår. Det är både bra och dåligt. Nej, men bra att ni inte knarkar då. Eller det var ju någon som var lite inne på benzo. Men det finns en nackdel med narkotika också. Min kompis pappa är tjackpundare. Och det var ingen jättekul, liksom min polares, hans uppväxt var inte jättebra liksom. För hans farsa var tjackpundare och han tog inte hand om barnen, utan han var ute och knarkade istället. Och det var ju rätt jobbig uppväxt för min kompis. Sen nu i vuxen ålder så satt jag på en bar med min kompis när han fick ett sms från sin pappa. Och då så, och pappan, han läste upp det och pappan skrev så här: kan jag bo hos dig i 2 månader tills min ekonomi har ordnat upp sig? Och min polare var så här: vad fan, jag bor i en etta. Det kommer att vara pissjobbigt att ha min fassa boende där liksom. Han kommer inte betala en spänn i hyra, men det är ändå min fassa liksom. Vad ska jag svara? Och jag sa: jag har det perfekta svaret åt dig. Skriv så här: absolut, du får bo gratis i min lägenhet i 2 månader på ett villkor. Att du tog hand om mig under hela min uppväxt. Jag tror det är viktigt med stöttande föräldrar och sådär. Jag såg den här Greta Thunberg-dokumentären på SVT. Hon fick mycket stöd från sin pappa framförallt. Men också från en tjock pojke i sin egen ålder. När jag sa det var någon tjock pojke som skyddade henne liksom mot paparazzi-fotografer och sådär. Sen så...
Sen sa jag ett föredrag hon höll där. Det var det liksom... Så i bakgrunden på scenen så man samma tjocka pojke stod där. Och den naturliga frågan är ju... Är det hennes pojkvän? Och nästa naturliga fråga blir ju... Är det den utseendemässiga ligan hon spelar i? Och nästa naturliga fråga blir ju... Hade jag haft en chans? Det hade ju varit kul. Alltså jag hade ju sålt ut arenor på den uppmärksamheten. Det hade ju blivit en internationell nyhet. Liksom så här, Greta Thunbergs dating 43-year-old scandal comedian from Sweden. Jag hade tjänat svin mycket pengar liksom på allting. Men vissa kanske hade kopplat ihop det med de här låtarna vi har gjort och så. Ja, men hon är ju laglig med god marginal, men hon ser ut som ett barn fortfarande. Så många hade nog trott att jag hade varit en fruktansvärd människa. Liksom. Men de som känt mig nära så här hade ju fattat att jag bara utnyttjat henne för pengar och uppmärksamhet. Så. Jag läste att det är liksom mest klimatsmarta man kan göra, det bästa för miljön, det är att inte skaffa barn. För ett nytt barn på jorden ger ju så stort klimatavtryck. Så ett barn mindre är det mest miljövänliga alternativet. Betyder det att Anders Eklund är en miljöhjälte? Ja, men han kanske kommer räknas som det i framtiden. Han blir inbjuden till någon miljökonferens, liksom. Någon klimatkonferens. Han hamnar vid samma bord som Bobbys föräldrar. Och Greta Thunberg. Barnbordet, som det så skämtsamt kallas. Och Anders börjar mopsa upp sig lite mot Greta. Så här, ja, snacka går ju, men... Och där, men vad har du gjort rent konkret? Jag tror aldrig jag kommer bli en miljöhjälte. Nej, men jag gillar att flyga för mycket, liksom. Jag hade velat åka till Sydkorea nästa gång jag flyger. Tycker det verkar vara ett coolt land. Tänk er själva. Ett helt land fullt av bara adopterade. Jag gillar Asien i allmänhet. Jag gillar asiatisk mat väldigt mycket. Jag käkar mycket thai-mat och så även här i Sverige. Men jag blir alltid besviken när jag kommer in på en thai-restaurang och jag ser att det jobbar svenskar i köket. Och det är ju egentligen en fördom, liksom. Att svenskar skulle vara sämre på att laga thai-mat än thailändare. Men det känns ändå som en socialt accepterad fördom. Det är inte så en obehaglig fördom, liksom. Jag är mindre stolt av en annan fördom jag har. Och det är att jag tänker att hygienen kanske är lite bättre om det jobbar svenskar i köket. Så min dröm hade varit att jag kom in på en thai-restaurang. Jag ser att det bara jobbar thailändare i köket med att laga maten. Men att allting övervakas av en svensk. Men det är dåligt med rasism. Jag är själv av judisk härkomst. Jag retade en kompis för att han är muslim. Och då så sa han... Inte konstigt att judarna fick skit under andra världskriget. Fick skit? Var det verkligen det som hände? Är det om detta vi må berätta? Om de 6 miljoner judarna som fick skit under andra världskriget? Det är den värsta förolämpningen jag har hört mot judar, förintelsen inräknad. Jag hörde om förintelsen. Ja, jo, judarna. De fick sina fiskar varma där. De fick rejäla skop och skit. Alltså. De fick en rejäl känga, skulle man kunna säga. Och hårda bud i Mellerud. Dåligt med rasism. Jag tänkte på den här boken Robinson Crusoe. Där då Robinson Crusoe, han hamnar på en öde ö. Och där blev han kompis med en rasifierad person. Freda, den här svarta killen då. Sen många år senare så kom det en film löst baserad på Robinson Crusoe. Cast Away med Tom Hanks i huvudrollen. Applåderar ni som har sett den. Mm. Ja, men det är en klassiker.
Men där är det så att Tom Hanks karaktär, han hamnar också på en öde ö. Men han blir inte kompis med en svart person, utan han blir kompis med en boll. Den här volleybollen, Wilson då, som han målar ögon och mun på, så blir de kompisar. Och jag tänker att det måste vara svårt för Tom Hanks karaktär att liksom anpassa sig till den civiliserade världen långt senare, när han liksom, han kommer tillbaks till den civiliserade världen efter många år på ön, och saker har förändrats. Saker som var okej liksom när han lämnade den civiliserade världen är inte okej längre. Han kanske säger saker som så här: jag tycker inte man ska använda ordet negerboll. Några av mina bästa vänner är faktiskt boll. Men jag är antirasist såklart. Jag tänker att innerst inne så är alla människor vita. Här kommer min nya karaktär. Mannen som har hängt med i den antirasistiska debatten. Men han har inte hängt med tillräckligt bra. Här kommer den. Nigger lives matter. Dåligt med rasism. När jag var singel, jag var mellan flickvänner ett år ungefär. Då körde jag med Tinder, och grejen är, alltså jag är attraherad av alla etniciteter. Men jag kommer ihåg att jag kände mig alltid lite extra stolt över mig själv när jag så här likar, när jag swipar höger på någon rasifierad eller utlandsfödd. Då kände jag lite, nu har jag gjort mitt mot rasismen. Ett tack kanske hade varit på sin plats. Jag tyckte det var lite kul med Tinder, för man kunde använda det lite som så här morot och piska när man var på en dejt. Alltså så här, jag brukade lägga min mobiltelefon synligt på bordet så att min dejt kunde se alla apparna och sådär. Och sen om hon sa någonting jag gillade, så kunde jag ge lite uppmuntran, lite morot. Hon kanske sa så här: jag lyssnar mycket på hiphop. Two Live Crew är ett av mina favoritband. Då raderade jag Tinder-appen framför ögonen på henne. Som en liten uppmuntran liksom. Men sen kan hon sa någonting som jag inte tyckte om. Hon kan sa så här: men jag lyssnar på annan musik också. Jag gillar Kent väldigt mycket. Ladda ner Tinder-appen igen. Hon sa: ett av mina favoritband är Limp Bizkit. Ladda ner Grindr. Jag var med en del så här dejter och one night stands och sånt under det här året som singel. Det var en tjej som följde med mig hem, och det första hon sa när vi kom innanför min dörr, det var: bara så du vet så kommer inte jag ligga med dig ikväll. Och jag sa: det är okej. Och hon sa: det är okej. Du ska inte berätta för mig vad som är okej. Och jag blev extremt nervös av det hon sa. Hon sa så här: är det du nu som bestämmer över mig vad som är okej för mig att göra och inte? Och jag började känna mig väldigt osäker, började så här stamma fram någonting om att det var inte så jag menade. Men hon ville ändå fortsätta hångla. Så vi fortsatte hångla i min säng, och efter ett tag så sa hon att hon ville ha sex. Men jag hade blivit så nervös då, så jag fick inte upp penis. Men hon sa: men nu vill jag ligga. Nu vill jag ha sex. Jag sa: men jag kan inte. Jag får inte upp den. Och hon bara: okej. Okay. Jag sa: du ska inte berätta för mig vad som är okej. Okay. Nej, men det är så. Alla gånger jag har drabbats av tillfällig impotens så har det varit för att jag blivit för nervös. Och det är lite orättvist kanske, kan jag tycka, för att jag blev mer nervös när jag träffar en väldigt snygg tjej. Och så då kan jag liksom... Med fula tjejer har aldrig varit några problem. Det är alltid stenhåll. Jag vet inte. Lite mindre att förlora kanske. Jag vet inte. Men det kan ju... jag håller med om att det kan vara lite orättvist. För de här snygga tjejerna kan ju tänka så här: vad fan här anstränger jag mig? Jag klär mig snyggt. Jag sminkar mig. Jag håller vikten. Jag tränar. Och så får han inte upp den. Men han fick upp det med de här fula tjejerna, har jag hört. Jag tänker att snacket går lite tjejer sinsemellan. Men,
Men jag tänker att det är lite så här killars hämnd då. För det är orättvist, men det är killars hämnd på tjejer som tänder på bad boys. För det är samma mekanismer där. Att snälla killar tänker så här, vad fan har anstränger mig? Jag är snäll, jag är trevlig, jag behandlar folk med respekt, jag är schysst. Och så blir hon inte attraherad av mig. Hon blir attraherad av den här bad boy-killen där borta istället. Den här otrevliga killen. Men då är det hämnden. När man som snäll kille väl får ha sex med en snygg tjej så är det bara slak penis, tables turn, motherfucker. Hämnden är ljuv. Det har hänt också att jag håller på liksom, känner så att jag håller på att slakna under pågående samlag. Att jag så här, mitt uppe i akten och känner nu håller jag på att förlora potensen. Men jag tänker att jag kan ändå komma om jag skyndar mig. Och då brukar jag välja att göra det. Och det är ingen jättebra lösning egentligen. Alltså det är så här, man vill ju hålla på så länge så att jag ger tjejen en chans att komma också. Men det är värre att slakna under samlaget. Liksom. Det är ingen som tycker det är kul. Man blir krävd på en förklaring. Tjejen kanske lägger det på sig själv. Det är bara obehagligt för samtliga inblandade. It's better to burn out than to fade away. Som Kurt Cobain uttryckte det. Nu var det i för sig någonting han skrev i sitt självmordsbrev. Men jag tror han syftade på att det är bättre att få för tidig utlösning än att slakna under samlaget. Ja, det är kanske inte så sexigt att prata om så här tillfällig impotens och för tidig utlösning och sånt. Men man vet ju aldrig vad folk går igång på. Nej, men ibland kan folk tända på lite otippade grejer. Det var en kompis till mig, hon sa så här: jag kan tycka det är sexigt när killar är lite smutsiga. Jag fattar vad hon syftar på sådär. Alltså, jag har sett kalendrar med brandmän. Ja, men som, de är ju så här, de har bara överkropp, mycket muskler, och så kanske de har lite smuts, någon här sot eller någonting på överkroppen. Eller någon så här byggarbetare som också är liksom muskulös med bara överkropp och har någon byggolja eller någonting på. Jag har aldrig haft ett jobb. Jag tänker att det är det man behöver när man bygger. Tegelsten, murbruk och byggolja. Men det måste ju vara rätt liksom typ av smuts och rätt typ av yrke för att det ska vara sexigt. Det är ju ganska sällan man ser en kalender med lite olika foton av en revisor som skitit på sig. Då är det bara äckligt. Men jag försöker vara så sexig jag kan. Nej, men jag så här, tränar, håller vikten, räknar kalorier och sånt där. Jag dricker ofta svart kaffe för det är noll kalorier. Det är nyttigt. Men senast jag var på pressbyrån så sa killen i kassan: just idag så ingår det en kanelbulle när man köper en kopp kaffe. Och jag sa, jag tar ändå bara en kopp kaffe, tack. Och han sa, varför det? Jag sa, jag vill inte ha den kanelbullen. Han sa, men den ingår. Jag sa, kan jag ändå bara få en kopp kaffe? Han sa, varför det? Den är ju gratis, kanelbullen. Och jag sa, okej, till slut fick jag göra så här, okej, jag tar kanelbullen och så ger jag den till dig. Så får du den. Han sa, jag vill inte ha den. Jag sa, varför inte det? Den är ju gratis. Nej, men jag har ofta problem i affärer och sådär. Jag tycker att folk slösar på min tid. Hela den här grejen, är du medlem? Nej. Är det någonting du skulle vilja bli? Och så vidare. Jag stör mig. Alltså, jag har börjat hämnas på butikspersonal som slösar på min tid genom att slösa tillbaks på deras tid. Jag var på Clas Ohlson senast och då fick jag, skulle köpa en sladd och fick frågan, är du medlem? Och jag sa, nej. Vad innebär det att bli medlem? Han sa, det innebär att du kan få ta del av en del erbjudanden och förmåner från Clas Ohlson. Jag sa, vilken typ av erbjudanden? Berätta allt om dem. Om de erbjuder. Och han sa, du kan läsa allt om de erbjudanden på clasohlson.se. Då tar jag upp min mobil och börjar läsa på clasohlson.se.
Nej, men jag har problem här i Stockholm också för att jag pratar skånska och jag bor här i Stockholm. Det är inte alla som fattar vad jag säger. Nej, men jag skulle köpa vårrullar på ICA. Och jag hittade inte vårrullarna, men jag hittade en kille som jobbar på ICA och frågade honom, har ni vårrullar? Och han sa, ursäkta, vad sa du? Jag sa, vårrullar, har ni vårrullar? Och han bara, varulvar? Det var inte nog med att han trodde att jag ville köpa ett mytologiskt väsen. Han trodde att jag ville ha två eller flera. Varulvar i plural. Så till slut fick jag försöka prata Stockholm så han, ska, liksom, så han skulle förstå. Så jag gjorde mitt bästa så här. Har ni vårrullar? Vårrullar? Och då fattade han bara, vårrullar. Ja, men det har vi där borta i frysdisken bredvid Dracula och Frankensteins monster. Också haft stora problem i Stockholm när jag så här, bara, varje gång någon säger var det bra så, och så liksom på skånska, så på stockholmska säger man ja, eller ja, jag har inte lärt mig det riktigt ännu, men så här, ja, ja, eller ja, och på skånska så säger man ja. Så varje gång jag säger, någon frågar ungefär så här, var det bra så, var det bra så, så säger jag ja, och då tror alla att jag säger, va? Och så frågar de igen. Och så håller, men så jag har fått lära mig nu liksom att säga ja. Var det bara så? Ja. Och det har liksom satt sig i ryggmärgen nu på mig. Så att när jag var nere i Skåne senast så kom jag till... jag skulle bara köpa en läsk på 7-Eleven. Och hon, tjejen i kassan där, sa, var det bra så? Och jag sa ja. Och hon sa, var det ett ja eller ett nej? För det ligger mitt ja precis. Det ligger liksom precis emellan skånskans ja och nej. En annan grej som stockholmare säger, det är ba istället för bara. Alltså stockholmare kan man säga så här, ja, jag trodde det var en geting som flög förbi, men det var en humla ba. Och jag tänker att det blir problem om man är på semester i Afrika med en stockholmare. För i Afrika så heter en av de farligaste ormarna svart mamba. Så man går där på promenad med stockholmaren i Afrika liksom, och man märker att han får syn på någonting och rycker till och blir rädd. Bara, man frågar, vad var det? Och han säger, ja, det var en svart mamba. Och man frågar, ormen eller bara en svart man? Och han bara, i vilket fall som helst, spring härifrån bara. Ja, min flickvän är skåning också. Hänger rätt mycket med skåningar som... Alltså, vi träffades för 3 år sedan. Och då kom jag ihåg att jag... Innan vi träffades hade jag just bokat in en resa till Skottland med Anton och Albin. Och jag var singel när jag bokade in den resan. Så jag hade tänkt så här, men det kommer bli så lite sex, drugs and rock'n'roll resa liksom. Men sen när resan väl blev av, så jag hade flickvän då och Albin hade flickvän sen innan. Så att hade vi haft sex med någon under resan så hade det varit otrohet. Och ifall Anton hade haft sex med någon så hade ju det varit våldtäkt. Så det blev inget sånt. Min flickvän frågade mig en gång så här, tror du att du har en starkare eller svagare sexualdrift än andra killar har i allmänhet? Och jag sa, jag vet inte. Jag vet inte hur killar känner inombords liksom. Andra killar, det kan inte jag veta hur de känner. Och hon sa, nej, okej, ni killar kanske inte pratar om sex sinsemellan på samma sätt som vi tjejer gör. Och jag sa, jo, men det gör vi. Då sa hon, gör ni? Fy fan, vad äckligt. Men jag blev intresserad av sex ganska sent i livet. Alltså så här, när jag var 13 år, jag hade inte haft sex med någon då. Men jag började bli lite nyfiken på patta och sånt liksom. Men jag tyckte samtidigt att tanken på fitt. Det var lite läskigt. Jag tyckte det var lite skrämmande. Jag tog upp det med en kompis som var lika gammal. Han var också 13 år. Så sa jag till honom så här, jag tror jag gillar patta.
Men jag tycker fitta verkar vara lite obehagligt. Lite läskigt. Och då sa han, ja. Men ibland känner man ändå det här starka fittsuget. Han var 13 år gammal. Och det var ju roligt sagt och så, men man tänker lite, vad gör den killen idag? Det känns inte som den typen som klarar sig bäst undan MeToo, kanske. Jag hade rätt mycket kul typer i mellanstadiet. Det var en kille som hette Jan Malmqvist som gick i min klass. Jag vet, Jan Malmqvist, det är ingen som... Jag är 43, barn hette Jan Malmqvist när jag var liten. En annan jämngammal kille heter Kai Hagstedt. Inga barn idag som heter Kai Hagstedt. Jan Malmqvist, han hade ett bra svar på allting. Vi hade någon sån här springtävling i klassen som jag vann lite otippat. Och då sa Jan Malmqvist, jag hade kunnat vinna den här tävlingen. Jag hade kunnat springa snabbare än du. Och då frågade jag, varför gjorde du inte det då? Då sa han, jag orkade inte. En kul detalj är att Jan Malmqvist var adopterad från Sri Lanka. Jag vet inte varför det var kul. Det är kul att tänka sig en kille från Sri Lanka som heter Jan Malmqvist. Hade en annan kille på skolan i mellanstadiet som... Han hade lärt sig ett trick som gick ut på att han svalde enorma mängder luft. Och sen medan han rapade upp den här luften... Liksom under rapens gång så kunde han säga meningen böga med bockstensmannen. Ni minns bockstensmannen, va? De grävde upp en 700 år gammal gubbe från ett träsk som var liksom välbevarad för sin ålder. Men jag tänkte ändå, är det inte äckligt nog att ha sex med en 700 år gammal gubbe? Måste du rapa medan du berättar? Jag tyckte också att det var kul att han la fokus på att det var att böga med bockstensmannen. Att det var ett homosexuellt samlag det rörde sig om. Är det verkligen det man tänker om någon säger så här, jag har grävt upp en 700 år gammal gubbe från ett träsk och haft samlag med honom. Va? Är du bögar? Ja, men det är lite mer fysisk humor de höll på med. Liksom, där. Rapa bögar med bockstensmannen och sånt. Det är fysisk humor. Det är lite mer spexigt. Sådär. Jag är ju mer stel. Jag rör mig knappt när jag skämtar. Liksom. Jag håller inte på. Jag är ingen teaterrapa på det sättet. Liksom. Hoppar inte runt. Jag tänkte på det uttrycket teaterrapa. Jag tror att det är socialt accepterat bara för att teater är så förknippat med vita människor. Jag tror inte det hade varit lika okej att prata om en basketapa. Nej, men jag är inte så spexig. Alltså, jag är ganska normal egentligen. Jag har liksom inga specifika fetischer ens. Liksom. Jag tänker så att ju mer pervers man är, desto mer specifik fetisch har man. Jag är inte så pervers, jag har liksom inga specifika fetischer. Men liksom, någon som är riktigt pervers tänder på bebisar. En sjuk jävel liksom tänder på bebisar. Men en ännu sjukare jävel tänder på bebisar i jeans. Bebisar i jeansbrallor, då är man sjuk i huvudet. Det enda så här sexfantasin jag har haft är att jag hade velat bli fittrövknullad. Jag hade velat att en kvinna för in sina blygdläppar i mitt anus och juckar fram och tillbaka. Och jag tuppte med en killkompis och han sa så här, det kommer aldrig att gå. Och jag sa, det sa de till Edmund Hillary också. Den första mannen som besteg Mount Everest. Och se på honom idag. Alla vet vem det är. Okej, alla kanske inte vet vem Edmund Hillary är, men alla vet ju vad Mount Everest är. Och jag tänker att det kommer att bli samma sak med mig och fittrövknullet. Att jag kanske kommer att glömmas bort, men fittrövknullet kommer att bli den mest kända sexställningen i världshistorien. Liksom. Fittrövknullet kommer att gå om Mount Everest i brömmelse. Det är liksom, när barn frågar sina föräldrar i framtiden så här, Mount Everest, vad är det för någonting?
kommer de svara ja, det är bergens fittrövknull. Jag är inte så pervers. Men jag var hemma hos en barndomskompis som hade sparat hela sin porrfilmsamling på VHS-kassetter. Det var mycket originalkassetter. Så det var lite roligt att läsa på de baksidestexterna, titlarna och sånt. Han hade mycket tysk analporr, mycket svensk analporr. Hade någon film som hette Anala ballerinor. Han hade en som hette Piss und anal. En film som heter Anal, anal, anal. Utropstecken efter varje anal. Anal, anal, anal. Så läste jag på baksidestexten på anal, anal, anal. Och där stod det... Inte bara analt. Det är man nog lite besviken. Men det mest perversa jag gör det är att jag utför oralsex. Slickar, om ni förstår vad jag menar. Nej, men jag tänkte på det, för det här uttrycket att slicka upp någon i brygga. Det är ju ett känt uttryck, de flesta har hört det någon gång. Men har det någonsin hänt i verkligheten? Är det någonsin någon kvinna som liksom bokstavligen gått upp i brygga som reaktion på oralsex? Inte när jag har varit med. Jag tror jag i bästa fall lyckas slicka ner någon i framstupa sidoläge. Jag har slickat in kvinnor i ekonomiska trångmål. Jag har haft penetrationssex också. Det ska ni ha jävligt klart för. Det är dåligt humble brag, känner jag nu. Men ja, det har hittills inte lett fram till några barn. Jag har polare som börjar skaffa barn nu. Jag tycker det är så lite jobbigt när man ska hälsa på bebisar, nyfödda bebisar, för att man måste tycka att de är så himla gulliga. Det räcker liksom inte att man tycker att bebisen är söt eller gullig. Man måste tycka att just den bebisen är ovanligt gullig. Och så var hemma hos min polare och hans tjej. De har fått barn och hon, mamman till barnet, pekar på deras bebis och sa: men är han inte gullig? Och jag sa: jo. Och hon sa: vadå jo? Du måste väl erkänna att det är en ovanligt gullig bebis. Och jag orkade inte skådespela då. Liksom. Jag orkade inte med den charaden. Tänkte, fan, det är bättre att jag bara säger som det är. Liksom. Så jag sa: alltså, det är en standardbebis. Och hon sa: du behöver inte vara otrevlig. Och jag sa: jag är inte otrevlig, men jag fjäskar inte heller. Jag lägger mig någonstans där i mitten. Som din bebis gör utseendemässigt ungefär. Men min storebror har lite äldre barn. De brukar sno min keps. Och när jag frågar så här: vem av er det som har tagit min keps? Då brukar de reagera med att fnissa och springa iväg. Jag säger så här: vem av er är det som har tagit min keps? Så här. Det är ju en ganska avväpnande reaktion. Liksom. Det är svårt att bli arg på någon som fnissar och springer iväg. Det är ett trick man borde ta med sig in i vuxenlivet. Har du varit otrogen? En annan större grej som barn håller på med, det är det här luften är fri. Alltså så att de petar nära ens ögon och sånt där och säger: luften är fri, luften är fri. Ja, det kanske den är. Men det får de äta upp sen när de blir utsatta för blottare. Men jag var nära att skaffa barn en gång, eller nära att få barn. Jag hade bestämt mig för att se alla Polisskolan-filmerna på en och samma dag. Det finns 7 Polisskolan-komedier. Jag tänkte jag ska se alla på samma dag. Även 7:an, Uppdrag i Moskva. Men jag räknade ut att det skulle ta 11 timmar att se alla 7 filmerna i ett streck. Liksom. Så jag skrev ett schema åt mig själv där jag delade in dagen i lite etapper. Alltså, så här, jag skrev in lite raska promenader och matpauser mellan filmerna. Liksom, så att jag skulle orka ta mig igenom alla 7 filmerna på samma dag. Men då skulle det verkligen ta från tidig morgon till sen kväll. Så jag ringde mina nära och kära och sa: stör mig inte idag, jag ska se alla Polisskolan-filmerna. Men jag var mitt uppe i den 5:e filmen, Uppdrag Miami Beach. Då ringde min dåvarande flickvän och berättade att hon var gravid.
Och vi pratade igenom det och sådär. Och båda två var ganska inne på att det var en bra idé att hon skulle göra abort. För hon var bara 22 vid tillfället och mitt uppe i en ganska krävande utbildning. Och jag var 40 och mitt uppe i att se alla polisskolor. Så det var inte läge för någon av oss, kan man säga. Så hon gjorde abort. Och jag tänker på det ibland, att idag hade det barnet varit 26 år gammalt. Min före detta flickvän alltså. Jag har dejtat och varit ihop med folk som har varit väldigt mycket yngre. Så de här pedofilanklagelserna, de är inte helt tagna av luften. Det ligger en viss sanning i det. Liksom. Men när jag berättade för min mamma att jag var ihop med någon som var väldigt mycket yngre, så sa hon så här: men Simon, man har ju ingenting gemensamt med någon som är så mycket yngre. Men då sa jag: men du mamma, du har ju ingenting gemensamt med dina barn. Men du älskar ju dem i alla fall. Då sa hon: nej. Ja, men det är kul med föräldrar. Jag har ju fått lite nya svärföräldrar nu i och med min flickvän. Så här, hennes pappa, Totte Lennartsson. Han heter det. Han bor i Kvidinge. Någon som varit i Kvidinge applåderar. Nej, det är inte mycket där att göra. Totte Lennartsson, han körde runt oss och visade upp sevärdheterna i Kvidinge. Det var inte jättemycket till sevärdheter. Det bästa det var en begravningsbyrå där det jobbade två bögar. Vi körde förbi den och han berättade så här: det är två bögar som driver den här begravningsbyrån. Och en av de bögarna är enarmad. Han har bara en arm. Och så sa Totte Lennartsson: ja, han har förmodligen bögat bort den andra armen. Jag blir lite nyfiken på hur det går till rent praktiskt när man bögar bort en arm. Är det att man fistar någon och fastnar och måste amputera? Han sa: nej, jag tror snarare det handlar om någon form av förslitningsskada. Jag sa: förslitningsskada? Vadå, att han har runkat mycket eller? Han sa: ja, absolut. Alltså, vadå? Alltså, vad tror du att bögar runkar mer än heterosexuella män? Då sa han: ja, någonting måste han ju ha gjort. Tack så jättemycket, ni har varit underbara. Det var allt för mig.